Romantiken sprudlade mellan tidigare Bingolotto-programledaren Rickard Olsson och hans gisslan när de gifte sig för drygt 2 år sedan. En kort tid efter deras giftermål berättade Rickard om den stora lyckan och glädjen över att få leva med sin stora kärlek. Men nu kommer paret med ett oväntat besked. Efter 2 år som äkta makar går de nu skilda vägar, rapporterar Expressen som var först med nyheten. Paret har gemensamt skickat in en skilsmässoansökan, som tidningen tagit del av, till Nacka tingsrätt. Enligt sajten har paret begärt betänketid på 6 månader innan skilsmässan går igenom. En skilsmässa är alltid tråkig, säger Gisela till Expressen. Men även om det utåt sett tycks ha sprudlat av glädje, har paret berättat att deras relation möter på flera hinder. Bland annat i deras podd Relationscykeln har de berättat om hur Gisela lider av PMDS, vilket är en grov form av PMS som gör att hon mår psykiskt dåligt 2 veckor i månaden. Detta ska ha lett till en del konflikter. Man pratar alltid om det här som en kvinnosak och det är det såklart, men det drabbar ju andra, ligger kvar hos andra, och så även hos mig efter de här veckorna. Men det är så det ser ut. Du har dina cykler vilka drabbar mig och gör att jag åker in i de där cyklerna, ska Rickard ha sagt i podden enligt Svensk Dam. Och Gisela ska ha gett svar på tal, _ när du gjorde din recap här för någon minut sedan så blir det att det låter som att det bara är jag, att ingenting av ditt beteende påverkar vår relation negativt. Allting handlar bara om PMDS och det blir lite snett. För på samma gång finns de saker hos dig jag tycker är extremt jobbigt oavsett PMDS eller inte.